Nej, men det känns bra. Det känns som vi har hunnit gå igenom ganska mycket på Frankrike ändå, i och med att vi har så kort tid. Men liksom Frankrike, det är ett riktigt bra lag och jag tror det är viktigt att ligga rätt. Vi vet att de kommer ha mycket boll och låta dem ha mycket boll, men jag tror det är viktigt när vi vinner bollen, liksom våga hålla i den själv och etablera ett anfallsspel och kunna vila med bollen också. Och där tror jag det är viktigt att vi kommer ut deras första press, för de vill vinna tillbaka bollen väldigt snabbt. Om vi kommer ut där så finns det mycket ytor att börja spela på. Chansen att starta, ser du på det? Nej, men jag tror det är stor chans i och med att Micke är lite skadad och sånt här. Och jag spelade förra matchen och det gick ganska bra så här. Utan att veta någonting så hoppas jag få spela. Snackis har varit Donald Trump. Vad tycker du om att han har kommit till den posten som han har? Jag vet inte. Jag har inte alls insikt i politiken faktiskt. Men jag har väl hört lite andra säga att de inte tycker att det är jättebra. Men jag har faktiskt ingen aning. Jag har inte alls insatt i det. Hur stor snackis har det varit med lagkamraterna eller om det? Inte jättemycket. Det var väl lite i morse jag snackade om det och tyckte fattande hur han kunde bli och sånt här. Men som sagt, jag har inte alls insatt i det. Så, ja.